Hejsan! Nu ska jag äntligen smaka på den intressanta smaken av Coca-Cola som inte finns i Sverige, i Sveriges butiker, ännu i alla fall. Apelsin, vanilj, orange, vanilla. Det ska bli en väldigt intressant smak. Orange, vanilla, apelsinvanilj. Så jag ger den här i betyg 0-10 eller 1-10. Och det är ju Coca-Cola är min favoritläskedryck när det kommer till Coca-Cola Zero original. Men ibland dyker upp någon smak som är väldigt god. Lime är min favorit som fanns 2005. 2006, någonting sånt i Sverige. Den finns ju inte längre, men den här kan nog vara väldigt god. Jag gillar vanilj, och detta är ju apelsinvanilj. Jag har då importerat den. Så, ja, eller jag beställde den från en butik i Sverige som har importerat den. Så ligger det till, men den finns inte att köpa i vanliga affärer. Inte än i alla fall. Så att, jag provar den. Ska bli väldigt kul, intressant. Jag kan säga, den var väldigt uppfriskande. Den var väldigt god. Den var kanon. Det smakar apelsin och vanilj och cola samtidigt och som det ska göra. Väldigt god faktiskt. Väldigt god. Den får en klar 9 i betyg av mig. 9 av 10. Och det är ju, det är toppen alltså. Så jag rekommenderar er. Köp hem en sån här burk. Den här kostar 20 kronor. Sen kan man köpa några och ha. När, om man ändå beställer hem så med paket så är det lika bra att köpa några. Och det är då inte 33 centiliter utan 355 milliliter, alltså 35 centiliter. Så den är lite större än en 33 centiliter. Och sen kostar det ju lite med portot då, men det är värt det om man gillar Coca-Cola och vill smaka på en ny spännande smak. Så köp orange vanilla. Prova den. Apelsinvanilj. Ha det bra, hej!